vad som hände har ingen aning. Helt plötsligt fick hon något kospel, eller vad säger man? Tokspel. Jag gav mig fan på att jag inte skulle släppas tills jag insåg att den här med det här jävla djuret, alltså, det går inte att stoppa. Alltså. Nej, de skrattade lite, det var ju kul, tyckte de. Du höll länge. Men det såg rätt kul ut när vi flög spela trasdocka. Det var inte lätt. Den synen, jag har aldrig skrattat så mycket. Kossan och Jocke var jiho! Långa, smala far och Joakim försöker hålla undan 550 kilo ko. Det var rätt kul. Så morgonen var redan.